Optimal komfort. Rampinställning. Din AirSense 11 från ResMed erbjuder funktioner för optimal komfort. Rampinställningen gör att apparaten startar med ett lågt tryck och sedan varsamt höjer trycket till den ordinerade nivån. Inställningen ramptid finns i menyn Mina alternativ. När den är inställd på auto börjar apparaten öka trycket till den ordinerade nivån, först när den känner att du somnat. Om du vill kan du ställa in en specifik ramptid. Om du upplever att du inte får tillräckligt med luft, ställ in ramptid på av.